Jag heter Jan Jemsen och jag undervisar i olika konstämnen på Kombi. Huvudsakligen så har jag en konstverkstad i Nagu som är framgångsrik. Säkert ganska mycket med den sociala biten. Jag menar, jag undervisar bildkonst också till mitt yrke normalt annars. Barn och ungdomar. Och där är liksom samma sak i båda jobben. Så är liksom samma sak att det är liksom det är social och trevlig stämning hemskt ofta, alltid. Och sen också det där att ja, det känns bra att liksom vara kreativ med andra människor. Det brukar ofta hända så att jag till och med själv lite gör något. Håller på med någonting där på samma gång om jag hinner. Men också att liksom prata konst och kreativitet och allt som nu kommer fram. För konst är ganska vitt spektrum av saker som blir diskussion. Så det är kanske det som är det som jag får mest ut av. Så nu gäller konst överhuvudtaget. Att jag gillar att se på kultur och världen från liksom ett bildperspektiv. Och det är nu det som belönar en ganska mycket. Jag sa det redan, den sociala biten. Men kanske det där att inspirera. Det känns jätteskönt att jag har alltid varit ganska bra på att liksom få folk med. Och liksom just få dem inspirerade och kanske hitta deras egen nisch. Först är man ju en nybörjare ofta. När man kommer till mig så på det sättet kanske kan det ta ganska länge att hitta det där. Vad det är som man själv vill mest få ut av det där kreativa konstnärliga. Så kanske det där när någon hittar fram till. Och när man ser en sån glimt i öga. När människor, både barn och ungdomar och medelålder och gamlingar. Så när man ser det där att hej, att nu har jag hittat någonting som. Och sen ser man att det liksom. Speciellt gällande kombikurser, så det där att man märker att det går över också till deras fritid. Att de liksom aktiveras i någon sorts hobby eller någon sorts kreativitet. Så det är nog det.